Det blev inte livslång kärlek förra gången. Men nu har de samma mål. Att ge kärleken en andra chans. När före detta bachelor och bachelorette-deltagare dejtar runt i paradiset utlovas romanser. I love it. Och dramatik. Jag kommer att tappa det. Jag har inte hjälp mig. Bekanta ansikten dyker upp igen. Vem fan kommer ni? Hon är skitsnygg. Nu är det kört. Bachelor in Paradise. Premiär 21 augusti på TV4 Play och 7an.